sist jag var med här i Stockholm på en klimatmarsch var i maj. Klimatkrisen ignoreras fortfarande så gott som helt och hållet. Politikerna förstår inte vad, att det är på allvar. Liksom. Men det är en viktig fråga som behövs lyftas, och det här är väl det bästa sättet för oss att, förutom att gå och rösta, att visa vad vi tycker. Ungdomar har nu skolstrejkat för klimatet runt om i världen i snart 1,5 år. Hur tycker ni att politikerna sköter sig hittills? Inte så bra. Inte bra, inte bra alls. Nej. De gör ingenting åt saken. Man får, de blir lite så här, skjuter bort det som om det var ingenting. Allt och alla bara fortsätter som vanligt. Vi vill inte höra en enda politiker till som säger att klimatfrågan är jätteviktig och sen inte gör någonting. De höjer priserna på SL, de borde sänkas. Precis, som Luxemburg, de har infört gratis kollektivtrafik till exempel. Ja. Och vi höjer priserna. Vi vill inte höra fler tomma ord och löften från sådana som låtsas ta vår framtid på allvar. När vi skulle hit idag så var vår lärare jättenegativ. Hon var så här, våra rektor kommer och kolla på lektionen idag så ni får inte gå, eller helst inte. Vad säger ni om att er rektor säger att ni inte borde demonstrera? Alltså det är ju vår lärare som, ja jag vet inte, det är, jätte, det är dubbelmoral att låtsas bry sig om klimatet och sen inte uppmana oss att gå, eller uppmuntra oss att gå. Vi kräver att de äldre generationerna reagerar och agerar i linje med forskningen. Vi kan inte fortsätta leva lika bekvämt som vi kanske har gjort hittills, och de enda som kan se till att det blir någon förändring, det är om man liksom fattar konkreta beslut kring det. Våra makthavare beter sig som om det inte fanns en morgondag. Men vi är här för att påminna dem om att det visst finns en morgondag. Just nu så ser det inte så ljust ut. Precis. Men jag tänker att det är viktigt att hålla ändå hoppet uppe för att känna att det är någon mening med att gå och göra det här. Och det, så det säger väl någonting om att det finns någon slags hopp för framtiden. Att vi ändå tycker att det är värt att försöka göra, skapa någon slags förändring. Vi accepterar inte att dagens unga helt glöms bort när vi diskuterar framtiden. Därför skolstrejkar vi, och vi kommer fortsätta tills makthavare gör det som krävs för att rädda vår framtid. Tack så mycket! Det har varit värre förut. Vi har kämpat tillsammans. Mm. Låt veta! Tack så mycket, det är ni här idag som är hoppet!